Sätter in bullarna för jäsning. När bullarna har stått och jäst i en kvart tar jag ut dem för att jag ska värma upp ugnen, så får de jäsa lite till. Då ska bullarna gräddas. Kör med vanlig över- och undervärme, inte det speciella bakprogrammet just nu. Jag tycker nog att bullarna jäser upp lite olika. De bakersta sväller upp mer än de främre. Nu ska de ut ur ugnen. Här är bullresultatet. En plåt kvar i ugnen. Plåt nummer 2 har cirka halva tiden kvar. Nu var alla bullarna färdiga.